Jag heter Johan Falk, mattefysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte prata lite grann om nollproduktmetoden och faktorisering. Vi har hållit på med andragradsuttryck nu, några lektioner. Och senast så löste vi andragradsekvationer, och det är ju inte så dumt. Nu tänkte jag berätta för dig att det finns värsta smarta genvägen man kan använda med andragradsekvationer. Åtminstone vissa andragradsekvationer. De som ser ut typ så här. Nämligen grejer som du multiplicerar med varandra. Här har vi två stycken parenteser gånger varandra. Som blir noll. När det händer så finns det värsta smarta genvägen att ta. Nämligen det här. Två saker multiplicerat med... När du multiplicerar två saker med varandra och de blir noll. Då måste någon av grejerna vara noll. Så här har vi två saker. Den första saken, den andra saken. Multiplicerade med varandra. De blir noll. Antingen är den noll. Eller så är den noll. Och då har vi helt plötsligt två stycken jätteenkla ekvationer vi kan använda. Antingen är x minus 2, det kommer lösa den här. Eller så är x 3, det kommer lösa den där. Vi skulle kunna multiplicera ihop allt det här, köra lite kvadratkomplettering och se vad x måste vara för att det här ska funka. Men det här är så mycket snabbare. Det här knepet kallas för nollproduktmetoden. Och det fungerar när vi har en produkt som blir noll. Och en produkt är alltså saker som har multiplicerat med varandra. Faktor gånger faktor blir produkt, kanske kommer du ihåg sen tidigare. Okej, det är den värsta smarta genvägen. Så när du träffar på uttryck som ser ut så där, eller så här, det måste vara nolla också. Då har du alltså en genväg du kan använda och spara dig ganska mycket tid. Det kan vara värt att komma ihåg. Så. För att det här ska vara riktigt användbart så behöver man ibland omvandla saker till produkter. Och det kallas att faktorisera. Och som jag har skrivit här, det är en bra grej. Att kunna faktorisera saker är en bra grej för att kunna använda nollproduktmetoden. Men det är också bra för att kunna, eller ett antal andra sammanhang i matte. Till exempel att kunna förenkla bråk som innehåller variabler. Om man kan faktorisera dem. Så kan man ibland dela bort det eller nämna det lite sådär och det blir snyggare. Och det är allmänhet bra för att kunna se samband enklare. Man kan se, men vänta, här har vi en kvadrat, men här har vi en produkt här borta och sånt där. Och då tänkte jag berätta lite grann hur det fungerar. Vi kommer inte gå in i detalj i de här metoderna. Det finns det andra genomgångar som visar. Men jag tänker berätta hur man gör i alla fall i några snabba steg. Om du ska faktorisera ett uttryck så har vi tre metoder i den här kursen som vi använder. Det finns fler om man går lite mer på djupet, men de ska vi inte ta nu. Den första är att man bryter ut en gemensam faktor. Om du har två saker som, eller två termer eller flera termer där en faktor ingår i alla termer. I det här fallet har vi x, i det här fallet har vi x här också. Då kan du bryta ut dem till en. Någon sorts parentesmultiplikation på det här viset. Då har du x gånger någonting annat. Så du har en produkt här. Vi kan använda en kvadreringsregel. En av de två kvadreringsreglerna använder de baklänges. För att ta ett uttryck på det här viset. Och förvandla till en kvadrat. Här står det x plus 3 gånger x plus 3. Det är det som x plus 3 på 2 betyder. Så är man lite flink med det kan man ta sådana här uttryck. Känna igen, det här är en kvadrat. Och göra det. Till en kvadrat på det viset. En produkt på det viset. Och det sista är att vi kan använda konjugatregeln också. Som vi hade innan för ett tag sedan. Då har vi. Det kan vi göra om vi har två stycken kvadrater minus varandra. Då kan vi skriva det som ett konjugatuttryck på det här viset. Och ibland händer det att vi måste använda de här i kombination. Eller att vi kan använda de här i kombination. Först så bryter vi ut en gemensam faktor. Och sen kanske vi använder konjugatregeln. Vad vet jag. Vi kollar lite närmare på de här tre sakerna. Får se vad vi säger. Att bryta ut en gemensam faktor. Det här känner du förhoppningsvis igen från förra kursen, matte 1. Om du har ett andragradsuttryck, kanske är det här. Så kollar du, finns det någonting som du kan dela varje term med? Finns det någonting som, någon faktor som ingår i varje del här? Och här kan vi upptäcka, aha, det är ganska snabbt i det här fallet. Det finns x med i båda termerna. Då kan vi dela båda termerna med x. Det skulle fungera. Tittar man ett tag till kan vi upptäcka att vi kan faktiskt dela med 2 också. I båda termerna. Här finns det en 2 så det är ganska lätt att se att vi kan dela med 2. 100 är ett jämnt tal så vi kan dela det med 2 också.
När vi har gjort det, då kan vi bryta ut de här till en parentesmultiplikation. Vi tar 2x ut från var och en av de här termerna. Kvar i den första blir det 50. För 2x gånger 50 blir 100x. Kvar här blir bara x. För 2x gånger x blir 2x kvadrat. Man kan också tänka, vad ska jag multiplicera 2x med för att det ska bli 2x kvadrat? Jag ska multiplicera med x. Då är det som är kvar här. Vad ska jag multiplicera 2x med för att få 100x? Ja, 50. Och när man är klar med det, då får man jättegärna multiplicera ihop och liksom testa det här och se att man har gjort rätt. 2x gånger 50, det blir 100x. Det stämmer. 2x gånger x, det blir 2x kvadrat. Stämmer också. Så! Det var ett sätt att faktorisera. Här kommer det andra sättet att faktorisera. Det gör man med hjälp av kvadreringsreglerna. Och då kollar man, kan det här skrivas som en kvadrat a plus b upphöjt till 2? För något a eller något b. Eller a minus b upphöjt till 2. Och kommer man ihåg kvadreringsreglerna så vet man att det här blir a kvadrat plus eller minus 2ab plus b kvadrat. Och då kan man stirra på ett uttryck ganska länge så här och se, finns det något a och något b som får det här att stämma? Det som jag brukar göra när jag försöker faktorisera på det här viset är att jag kollar på första och sista termen. Ta roten i första och säger x det funkar. Roten i sista, 5, det funkar. Vad kommer mittentermen bli i så fall? Ja, då har vi x gånger 5 gånger 2. Ja, det blir 10x. Och så har vi ett minustecken här. Okej, det funkar det. Och då kan vi se att det här är samma sak som x minus 5 upphöjt till 2. Det här kräver en del träning innan man ser det. Och det är därför vi ska träna på det. Ett annat sätt att göra det här, skriver jag som kvadrat är att kvadratkomplettera. Testa att kvadratkomplettera. Om det blir en jämn kvadrat av det så går det uppenbarligen att skriva som en kvadrat. På sikt så vill man lära sig känna igen kvadratuttryck. Man vill kunna titta på det här och på några få sekunder konstatera att om det här är en kvadrat, jag kan skriva den så här. Helst så ska någonting i bakhuvudet plinga till och säga det här ser ut att kunna vara en kvadrat och sen så testar man och upptäcker, jo det var det faktiskt. Men det krävs rätt många timmar träning innan man är där. Okej, det var andra metoden för att faktorisera. Då tar vi sista metoden. Konjugatregeln, det är min favorit tror jag. Den är ganska lätt att se om man kan använda. För att då har vi två kvadrater minus varandra. Till exempel det här. Så här. Kan vi se det här som en kvadrat minus en annan kvadrat? Ja, det kan vi. Den här första, 100, det är 10 på 82. Och det andra är faktiskt x upphöjt till 3 i kvadrat, om vi vill. Vi kan skriva på några olika sätt, men vi kan bland annat skriva det som en kvadrat på det här viset. Om vi har det, då kan vi skriva det som ett konjugatuttryck. Det första, a plus b gånger a minus b. Då har vi 10 plus x3 gånger 10 minus x3. Om vi vill kan vi testa att multiplicera ihop det här. Använd gärna konjugatregeln i så fall och du ser att vi kommer få det här. All right. Det är det. Vi ska träna på att faktorisera uttryck. Och då ska vi alltså få ett uttryck som är en faktor. Ett antal faktorer multiplicerade med varandra så de blir produkter. Och vitsen är bland annat då att kunna använda nollproduktsmetoden. Ska vi se om jag kan hoppa tillbaka dit. Det här värsta smarta knepet. Om vi har en produkt som är noll så kommer vi kunna lösa sådana ekvationer väldigt snabbt. Och det var det. Hoppas att det var lite givande. Kolla gärna på en video eller två som visar lite mer i detalj hur man faktoriserar. Och sen ses vi. Ha det bra. Hej då.